Då ska vi se. Då ska jag bestämma bilens värde efter ett år. Jag har en värdeminskning med 15% per år. Så från början så tänker vi oss bilens värde till 100%. Sedan så minskar den med 15%. Det blir 85%. Och 85% i decimalform är 0,85. Så det här är min förändringsfaktor. Sen tar jag den förändringsfaktorn och så multiplicerar den med 42 000. Så 0,85 gånger 42 000. Lika med 35 700. Så svar efter ett år är bilens värde 35 700 kronor.